Tim, kidnappad av en... Nu höll jag på att läsa hund. Det är ju såklart fel. Kidnappad av en kund. Ja. Alltså jag jobbade med handikappsanpassningar förut. Och då åkte jag och min lärling. Jag var lärling också egentligen. Men det var en lärling som hade en lärling. Ja, precis. Jag hade chefens son. Jag hade chefens son som lärling. Okej. Okay. Och då... åkte vi till, jag bokade jobb, vi hade en app som man plockar ner jobb, boka sig själv på dem. Okay. Så ringde jag upp kunden och sa, vi ska ta bort ditt badkar. Mm-hmm. Så hon kunde, för hon var gammal och hade problem att ta sig i och ur badkaret när hon skulle duscha och så. Så då skulle vi ta badkaret och slänga det och göra i ordning så att hon får en duschplats. Mm-hmm. Så sa jag det, ja men vi kommer den här tiden på morgonen och så tar vi bort det så du kan duscha. Okej, så kom vi på morgonen och jag parkerade alldeles utanför porten för jag tänkte vi ska bara in, plocka badkaret, kasta in det i bilen och så ska vi... Sticka. Ja, praktiskt taget. Ja. Och så går vi in och vi som på vart... hon stod där med sin rullator och så vi som var badrummet var. Mm. Så gick vi in och började plocka ut badkaret. När vi står precis ska gå ut genom... ut genom toadörren så står hon där med sin rullator i vägen. Mm-hmm. Så, ja, men vi ska förbi här. Nej. Nej. Men vi ska ju ta, vi måste få ut badkaret. Nej, ni har snott mitt badkar. Nej. Vi ska ju göra i ordning så du kan duscha. Du hade ju problem att ta dig ur och i badkaret. Ja, exakt. Ja. Nej. Ni håller på själv mitt badkar. Jag ska ringa polisen. Men var det här på ett demensboende eller någonting? Nej, hon hade vad jag vet hemtjänsten och så. Ja, okej. Okay. Men då låter vi ditt badkar vara då. Vi ställer tillbaka det. Nej, ni har kidnappat mig också. Så jag, va? Jag kommer inte släppa ut er. Jag vill vara i handen i Haninge. Men det är ju här vi är. Nej, vi är i Göteborg. Vi är i handen, jag lovar. Försöka hålla lugnet och inte... Ja. Det kändes... Men var hon stressad och liksom skraj på riktigt, eller? Nej, hon var bara bestämd. Ah, okay. Och bara, jag kommer inte släppa ut er. Jag ska ringa polisen. Ja, men snälla, vi kan ställa tillbaka badkaret och sen åker vi om det så. Nej. För ni har kidnappat mig också. Vi är i Göteborg. Oh. Nej, vi är i handen. Jag lovar. Ja. Hur ska jag bevisa? Och vi höll på där. Jag tror vi var där i en halvtimme och försökte. Jag kände, liksom, hon ville inte släppa ut oss. Och jag såg på min lärling också. Han var nästan likblek. Han var så här, han tittade på mig. Och så, vad gör vi? Han blev orolig. Ja, men precis. Och så... Till slut så kommer hemtjänsten och hjälper och liksom bara, men lugna ner henne. Bara, men du är i handen. Och till slut så fick vi lämna tillbaka. Vi ställde tillbaka badkaret och fick vi åka därifrån. Och så när vi kommer ut ur porten så har vi fått en p-bot dessutom. Så, aha. Så när vi sitter i bilen så... Två lärlingar ute i handen. Det är ingen som kommer tro på er när ni kommer tillbaka till kontoret. Ja, det var ju den det där p-boten. Men hur fan lyckas ni få p-bot? Jo, men vi var inne hos en tant. Och så börjar den här historien. Trodde att hon var i Göteborg. Jag tänker lite, hon måste ju ha haft Alzheimer. Ja, det var någonting sånt. Skruvlös. Ja, men jag tänker bara, tänkte vakna upp. Jag försöker se det från hennes. Vakna upp och så är två personer som skäl. Man är vakna upp i Göteborg. Ja, två ungdomar. Och så är två ungdomar skäl badkaret. En 15-åring. En 15-åring. Och en 18-19 tror jag var då. Ja, bodybuilder. En mindre bodybuilder. Ja, precis. Jag tror det är att hon hallucinerar ju.